is dat vies, hè? SM, yeah. Zetten we dus geen over het SM nu. Op. Yeah. Wat zie je? Wat zijn er om de kijkskans aan? Ze is jättebra, zeg ik, ja. Zijn er is om? Met bra. Vi kommer inte fram till arenan nu, men vi får inte någon omklädningsrum för som en kvart. Så nu sitter vi här i en lounge. Vänta. Nu så är vi på väg till hotellet här. Och vi förlorar med 7-1. Alla, kan alla säga hej? Hej. Nej, det var... Kan alla säga hej? Hey. Nej, de säger hej på tre. Du måste räkna 1, 2, 3. 1, 2, 3. Åh fan, 630 kilo, fan vad synd. Vi vägde fan 700. Det här brödet är det bästa som någonsin hänt. Mm. Men om maten då? Och boy och såna, det här var inte så. Men såhär, äppeljus, exotisk juice, apelsinjuice och boy och såna här bröd. Here comes the king. Emma. Yeah. Ja. Och nu går vi. Vinka. Nu ska jag gå och sen ska jag käka frukost. Är du taggad på frukosten då? Ja. Bacon. Egen jord. Juice gjord av apelsin, lime och morot. Det smakar ingefära. Ja. Smakar inte äckligt. Jo, det gjorde det. Mot Mikle. Och vi spelar lika. Vi skulle ha vunnit. De satte två straffar. Alltså, hörni. Titta, om vi vinner idag. Hörni, ja. Om vi vinner idag, då ska vi kötta imorgon och vara nöjda att vi kommer så långt. Om vi förlorar idag. Om vi förlorar idag, då ska vi få en rolig kväll istället. Vi spelade asbra, tyckte jag. 0-0 mot Hammarby och vi är därmed tre i gruppen. Vilket betyder inte vidare semin, men vi är stolta. Femma eller sexa. Ja, vi är... Pinky promade att du ska gymma imorgon. Och nej, att du får kasta kudden i mitt huvud. Nej, att du ska gymma. Att du kastar kudden i mitt huvud. Nej, att du ska gymma. Nej. Vad kör du? Nej, nej, de knackar.
knackade på och jag och Emma öppnade dörren så sa de, oj vad korta ni var oss ifrån. Så sel och så bara, jävlar. Sitter här. Fast jag tänkte att jag gjorde ingenting. Jag kan sluta gasa. Vet du vad vi gjorde igår, John? Eller för efter matcherna, vad vi gjorde på kvällen? Igår? Mm. Då käkade vi snask. Snask var det. Åh, superslask. Jag käkade nachochips. Nej, det var mögligt. Mögliga chips åt jag, på gott. Och sen så sov jag också. Vi, vad gjorde vi då? Vi var uppe för sent. Vi var uppe för länge. Vi åt snask. Det vi gjorde igår var att äta snask, kolla Mello, andra chansen och spela biljard med några nya kompisar från Stockholm. Norrtälje var det ju. Det ligger i Stockholm. Det är väl samma sak eller? Alltså vill du veta vad vi gjorde idag eller? Vi var då på arenan och kollade på tre semifinaler. En i F17 och sen två i P17, eller? Ja. Sen efter det åkte vi till Väla och åt lite mat och shoppade. Mm. Nej, de spelar samtidigt. Sista gången på arenan då. Nu ska vi gå och kolla på Hammarby ITX som spelar final i SM F17. F17 futsal.